Då jag, Hesa Bagheera Lars-Gunnar, är textförfattare och sångare i bandet Mongolidos, så får jag dagligen tackla problematiken med kändiskapets mindre roliga sidor. Att vara extremt igenkänd har, som man säger, seden har både en baksida och en sidosida. Jag får ofta träffa likasinnade, pantomimclowner och sittingbullmongoloider som kan framkalla grodregn genom att zigzacka mellan rumstempererat havre och Härjedalens näs och gipsklinik. Syskon som räds clementinmonstrets uppgång och fall och enslingar med tummar på händerna som sägs ha övertalat minotauren i labyrinten efter en gedigen satsning på införandet av vakuumförpackade polaroidbilder på glosögda rullstolsindianhövdingar utan underkropp. Man måste känna till att det är stor risk att man utsätts för så kallad stalkning när man ingår en pakt med kändiseliten. Folk skickar kedjebrev till en bär flaskpost eller via brevduvor som vandrar genom uppdiktade pipeline-rör. Dagligen får man höra att man ser exakt ut som varuhus Rickard hade sett ut om han bandyjump hoppat från Mariahissen med en USB-kabel som bandyrep. Eller som en sammansmältning mellan en torktumlad reklamskorpa och en flercellig hummer som ersatt i ansiktsglättet med en Europapall. Låt den jävla mongolid vad ful du är handlar just om det. Om att bli förföljd av avundsjuka människor eller andra som har tygben och sjörövarkrokar som ögonfransar. Och som med hjälp av en robotklo som roterar runt sitt fundament kan få hjälp med att sammanfoga haklappen med sina vuxen Stay Up To Go pampers som har ståltrådslindade snoddar. Den tar upp ämnen som vi helst inte talar om. Om främlingar som ger en öknamn fast de inte ens känner igen den, och hur svårt det är att vara en superstjärna som aldrig får vara i fred. Jag känner många främlingar och de flesta är schyssta, men det finns undantag. Jag skulle kunna rabbla elaka kommentarer som jag blivit utsatt för hur länge som helst, men det gör ingen omyndigförklarad människa glad som har luftburen påssjuka och en maskindel bestående av minst en, men vanligen två eller flera propellerblad placerade runt eller i ett nav på en propelleraxel på ryggen. Den här låten är en hyllning till alla de som klandras för sina framgångar. Till alla de som nedvärderas för att de är eller beter sig på ett speciellt sätt. En påminnelse om att man bör vara aktsam att uttala sig gällande avvikande personer, eftersom det faktiskt sårar och kränker individer som är för gamla för att köra cykeltaxi och som kan kommunicera med enhörningar via manliga dibröst som man fäst med hjälp av bultband på en pendel. Varför ska man stirra på en enbent dvärg med roterbar pottfrisyr som styr en svävande farkost med mungipan och har talorgan som tillhör världens största vedeldade markstation på kinderna? Varför ska man yttra sig när man träffar en rullstolsbunden siamesisk trilling klädd i förbannade måsarkeps som har tre huvuden och som barbacka rider på en vattensalamander med överkammad flint, nunnedräkt och monokel? Finns det egentligen någon anledning att tycka att liknande personer är, som man ofta uttrycker det, udda eller märkvärdiga? Det finns ett uttryck som lyder: man ska inte döma någon som bor i en tombola och som vill byta bort en oljeplattform mot ett knippe enhjärtbladiga växter. Jag tycker att det uttrycket säger allt egentligen. Hoppas att ni lärt er någonting utav detta. Det är viktigt att inte fastna och gå vidare bakåt.